Eleverna berättar om Ramadan och den kristna fastan. Ramadan. Nu är det Ramadan. Ramadan började måndagen den 11 mars. Ramadan slutar kanske den 10 april. Vi äter ungefär klockan 4 på morgonen. Vi ber. Vi sover igen. Vi vaknar ungefär klockan 6 på morgonen och går till skolan. Vi äter inte. Vi dricker inte. Vi fastar. Vi ber klockan 12:30. Vi ber klockan 3:30. Vi dricker och äter kanske 3 dadlar klockan 6:30. Vi ber efter vattnet och dadlarna. Efter bönen äter vi mycket mat. Efter maten ber vi igen. Sista bönen är klockan 9. Du kan äta hela natten. Vi sover också. På dagen får du inte röka. Du får inte pussa din fru eller din man. Du får bara äta viktig medicin. Du får inte bråka under Ramadan. Du måste vara snäll. Om du är sjuk eller gravid, eller om du ammar eller har mens, kan du flytta Ramadan till senare. Du kan ha Ramadan några dagar i taget. Om du har mycket pengar, ger du pengar till fattiga den 29:e dagen av Ramadan. Barn börjar fasta några timmar. Sen fastar de mer när de blir äldre. Flickor börjar fasta när de får mens. I Sverige får barnen bestämma själva om de ska fasta. I Somalia måste alla fasta. När Ramadan är slut är det fest i 3 dagar. Festen heter Eid al-Fitr.
Kvinnor målar händerna med henna. Vi äter torkad frukt och mandel. Alla kommer hem till varandra och säger Eid Mubarak och ber tillsammans. Alla föräldrar ger pengar till barnen. Alla köper nya kläder. Fastan i Eritrea. I Eritrea fastar vi i 2 månader. Fastan började den 11 mars och slutar 5 maj. Vi äter en gång klockan 7 på kvällen. Vi äter inte på morgonen. Vi äter inte ägg och kött, men vi äter grönsaker. Vi dricker bara vatten under fastan. Barn börjar fasta när de är 7 år. I Sverige måste barnen inte fasta.